Ja, kära vänner. Det är en ny vecka. De här veckorna, de har vi nämnt som, ja, vad ska vi säga, allt mer dramatisk efterhand. Den nuvarande blir mer dramatisk än den förra och så vidare. Jag tror de flesta har börjat ja, ser det där, va? Det verkar liksom som det trappar upp lite grann, jag tror det. Jag tror inte det går att missa riktigt på det viset längre. Nej. Och det verkar ju också på något vis som att det här, ja, det konvergerar in på något vis alltså. Det verkar dra ihop sig på något vis mot någon form av kärnproblematik. Ja, vad handlar det om? Det moderna kriget. Det handlar till 80% om informationshantering, 15% om ekonomi och 5% om kinetisk militärverksamhet. Det är kända omständigheter i sak för alla som följer den här kanalen. Och som sagt, en ny vecka. Vi skriver den 14 februari 2022. Och då minsann, då är det dags för ett måndagsmys. Ja, är det inte fantastiskt? Jo, det är det. Och som vanligt, vi börjar med att tacka för allt ni gör. Det är nog helt otroligt. Det här tar en enorm fart och en hastighet vi aldrig haft på det här tidigare. Naturligtvis så måste vissa kulisser upprätthållas i olika sammanhang. Och därför kan en del saker te sig lite märkliga. Faktiskt, men ha förtröstan. Det här är välplanerat och det här kommer att gå alldeles utmärkt. Det kommer att bli förträffligt helt enkelt. Och som sagt, det är största av tack för gåvor på Swish och Patreon. Tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se och tack för att ni följer Telegramtjänsten. Ja, det handlar mycket som vi vet om det svenska rättssystemet. Och det där är ju någonting gammalt alltså. Det är någon gammal Stockholmsbyråkratisk ävja som finns kvar som, ja, det där är inte riktigt bra alltså. De här människorna, de rättslärda. Ja, vad brukar vi säga? Vi brukar säga någonting om professorer i planekonomi, va? Det blir lite så, ekonomer, jurister, advokater. Känner ni igen mönstret kanske? Är det kanske det vi ser, naturligtvis de folkvalda prestituerade, höll jag på att säga, men det, jag menar inte så liksom, men ja, i alla fall horhuset Rosenbad kan vi säga. Ja, nej, ni vet ju hur vi brukar formulera det där. Det verkar precis som att det här verkar få lite bäring på verksamheten som sker runt omkring oss i omvärlden. Ja, det verkar som det rör i Ukraina. Vi hade särskilda ambassadörer där, 3 stycken alltså. Jan Eliasson, Carl Bildt och Göran Persson. Han Swedbank penningtvättsgöran alltså. Ja. Så var det. Ja. Inga filosofiska materialister där inte, nej. Inga alls. Nej. Hur går det här med Clinton Foundation egentligen? Mm. Hur går med Clinton Foundations förhållande till Demokratiska partiet i USA? Går det bra eller? Hur fungerar det där egentligen nu? Blir det fint? Jag vet inte, vad skriver svenska medier? Kan det vara så att den här situationen i Ukraina är liksom någon form av push för att dölja det här rent opinionsbildningsmässigt som sker i USA just nu med John Durhams utredning? Kan det ligga något i det, jag tror? Zelensky verkar lugn. Ja, Biden verkar också rätt lugn. Ja, fast han uttrycker sig lite lustigt som vanligt. Men han är ju galen. Eller hur var det här? Egentligen kanske. Mm. Chansar man på det när man planerar det här? Att få en fullständigt oberäknelig knäppjök som gör vad helst faller honom in. Verkar det bra? Anfaller man Irak och riskerar att några pigga generaler lämnar ut Saddam Hussein och hans söner när man har gjort den här riggningen för att inleda kriget mot terrorismen mer eller mindre.
Vi kommer tillbaka till det här under det här myset. Men ha förtröstan. Det kommer att bli bra. Rättssystemet är skojsan, tycker Oisan. Ja, Oisan Cantwell. Och det handlar om en advokat, Neo Barstedt, som inte helt kan uteslutas från att faktiskt veta exakt vad han håller på med under ett antal år. För det här är som sagt planeringar som sträcker sig rätt långt över tid. Alltså, annars fungerar det inte. Och hur är det där egentligen? Det här med att vara offentlig försvarare, företrädare allmänna på något vis alltså. Men någon större insyn verkar det inte vara i det där. Det verkar liksom vara snarare så att enskilda nyttomaximeringsintressen ges någon form av fribrev och exploaterar det allmänna. Mm. Konkurrens är bra alltså. Det är bara en sak som är märklig med alla de här människorna som tycker att vi ska ha så mycket konkurrens och så vidare. Vad fan gnäller de för? Vad fan gnäller de för? Det har väl varit konkurrens hela tiden nu. Det här är ju yppersta konkurrensen. Det är alltså konkurrens i sin yttersta potens alltså. Det är bara att acceptera det att man torskade. Ska det vara så jävla svårt att fatta det då? Sluta gnäll om det är så jävla fantastiskt med konkurrens. Men problemet med alla de här jävla konkurrensmupparna, det är det här. Att det ska vara konkurrens på deras villkor. Ja, det ska gynna dem liksom. Jaha. Ja, men då förstår man ju det här problemet ännu mindre. Jag menar, kan väl ingen påstå att den här situationen som vi befinner oss nu, den har ju varit planerad hur länge som helst alltså. Och framväxten är ju vad den är. Och så då, ja, då är det bara att acceptera att man har förlorat. Hålla käften. Ska det vara så svårt att förstå? Det kanske inte är Lena saliggörande med det där ändå alltså, i alla lägen. Det kanske inte ska vara den ledande funktionen för ett samhälle. Det måste finnas ett fundament. Det är ingen som tycker det på allvar då. Nämner vi, jo, det är ju några stycken som tycker, men vi ska ta bort alla lagar. Jag till exempel nu beskrivs då i, ja, oftast av anonyma människor naturligtvis, men då liksom, nej, men jag vill ha någon slags stor stat då, säger man. Ja. Ja, och om man sätter det liktydigt med att jag inte tycker man ska ta bort alla lagar på en gång, så kan det ju möjligen vara så liksom, för jag har en känsla av att människan inte är riktigt mogen för den typen av friheten. Men målsättningen ska givetvis vara att det inte ska finnas några lagar alls, och ändå ska samhället bestå. Men det i sin tur kräver ju faktiskt en rätt så viktig detalj, det är att individen har nått en själslig utvecklingsnivå som i alla fall kan misstänkas vara ägnat att inte vara hopplöst egennyttig eller svensk då. Som sagt, det finns en anledning till varför Nortin sa som han gjorde alltså. Det svenska folket är dömt att upptäcka att dess välstånd har offrats på den falska solidaritetens altare. Kom igen nu för fan. Det är befolkningens egen jävla girighet som har gjort det här möjligt och ingenting annat. Att man är dum hit och dit och så vidare, det är en annan femma alltså. Men det har man ansvar för själv också. Det är ingen annan som ansvarar för det. Din egna förståelse är faktiskt egen förståelse. Och de egna känslorna kan bara upplevas av en själv alltså. Det är bara individen själv som kan uppleva sina egna känslor. Det är individ alltså. Ja. Icke delbar. Mm. Ja, den här Neo Barstedt då. Och Bar, det är ju då Bar Association då, det är ju lite lustigt sådär samfundet, alltså ribban man ska över där då. Men den här ribban har ju sänkts naturligtvis i Sverige, och nu har vi nog herrans massa advokater. Och att de inte exploaterar det här systemet så mycket de kan enligt vinstmaximeringsprincipen, det är helt uteslutet naturligtvis. Och därför är det som Donald Trump sa en gång i det här sammanhanget, att det finns inga advokater som säger nej till pengar och berömmelse. Av det enkla skälet att de har fel anledning till att bli advokater. Därmed är det inte sagt att alla advokater har blivit så. Men eftersom så att säga, gänget advokater har i princip fördubblats sedan 2000 där, så får man nästan tänka sig. Det är väl ungefär som den finansiella sektorn eller något annat sånt där, inte det? Mm. Ja, jag vet inte. Är det här bra? Ja, det är lite speciellt alltså.
Och ojsan skojsan, han hakar ju på det här tåget som går nu, och det är väl inte sådär kanske allt genom frivilligt det här är planerat naturligtvis. Folk måste förstå vad det här är för någonting, måste förstå att det här går inte att lita på den här typen av människor. Förr eller senare hamnar de i en situation där de ska välja mellan sin egen nytta och klientens nytta, och vad tror ni blir lidande? Det är ungefär lika korkat som för ett land att ha en enskilt vinstmaximerande försvarsindustri. Det är helt jävla hål i huvudet och ingenting annat. Det kommer inte vara militärstrategisk prestanda, operativ prestanda alltså, som kommer vara vägledande till slut. Förr eller senare kommer producenten att tänka på sin vinstmaximering. Varför kostar toasitsarna till amerikanska försvaret, varför kostar de 7000 spänn för? Hur kommer det sig? Är det för att det är så jävla dyra tillverkningskostnader eller? Det är så få. De har inte kommit på... Nej. Ja, man kan ju undra i alla fall. Och ja, det här kommer ju naturligtvis upp nu i takt med att strypsnaran dras åt, eller stacklet dras åt då. Det är ju liksom ingen diskussion om den saken. Det här är någonting som måste kommas till rätta med, och det svenska rättssystemet är vad det är. Det är inte mycket att behålla, men formerna måste i alla fall finnas kvar. Vi kan liksom inte gå från det vi har till noll och sen hoppas på att allting blir bra när alla får bestämma själva och så vidare. Det går inte annars. Då är det liksom, då är det fria kriget på gång, och det är det ingen som vill ha faktiskt egentligen. Det är helt säkert också. Det som behövs en grundläggande genomgång av hela systemet, och alla som någon gång har lämnat in en reseräkning vet att arbetsgivaren kräver dokumentation och kvitton på allt från hotell till taxiresor. Administrativ tristess behöver inte en advokat ägna sig åt om inte domstolen mot förmodan begär att få se underlaget i anspråket. Alltså, och mycket har väl blivit bättre då, säger Ojsan Skojsan då. Och ja, då Leif Silbersky, en hedlig typ naturligtvis, lämnar in räkningen efter rättegången om den stora diskoteksbranden i Göteborg i slutet av 1990-talet. Så 63 döda, var ett par tre handskrivna rader alltså. Och det skulle man ju inte acceptera idag. Av någon anledning har man ju tydligen tyckt då att det verkar lite vidlyftigt här som de här gökarna håller på då. Ja, det kan ju vara så faktiskt. Mm. Det kan det ju vara faktiskt. Och sen är det ju återigen det här, vad är problemet egentligen, det här moderna kriget? Lyder inte de här advokatgökar och politikergökar och alla andra sådana här sorters gökar? De sorterar inte under det där på något vis, utan de är någon egen liten... Nej, så är det inte alltså. De är med under det här, och det där är ju liksom allvarligt, för i Sverige har vi ju en underrättelsetjänst, och den är del av det här internationella underrättelsetjänstkollektivet precis som i USA alltså. Och där har man ju kommit på att nu har man ju liksom inte längre då bara maktdelningsprincipen enligt gängse uppfattning, alltså de här tre delarna, alltså den verkställande, den lagstiftande och den dömande delen då, som är någonting som garanterar då att de ska kontrollera varandra. Har man nämligen ett litet underrättelsetjänstkollektiv, har man kommit på att man faktiskt har ett sånt. Det är någon överskridande grej det här alltså. Och den har ju liksom på något vis, det finns ingen tillsyn över det. Det innebär ju någonstans att den lagstiftande delen då av den här maktdelningen, den hamnar liksom under där. Och dessutom man då på den här, eller inom det här underrättelsetjänstkollektivet, och en bra grej som kallas för hemligstämplar, det är bra för dem alltså. Och den här öppna transparensen, det är ju lite grann samma sak som det här med advokaterna. Det blir ju jättetokigt alltså. Det blir helt galet helt enkelt. Och ja, det borde finnas tillsyn över det här, det borde finnas transparens, och det gör inte ännu av någon anledning. Hur kommer det sig? Varför har ingen advokat anmält det för? Är inte det konstigt det här? Och om vi nu ser den rörelsen i, så att säga, utvecklingen, att Leif Silbersky's ansökan skulle bli utgarvad idag då liksom, för det var väl en rätt så saltad räkning då. Och det var tre rader på den jätteprylen. Då verkar det som man ändå är medveten om problemet på något vis. Men från advokathåll så har man naturligtvis, advokatsamfundet har
då det här ärbara då som ska företräda då liksom, eller föreställa någon form av befolkningsmässig förankring då, eller en garant för att det här inte spårar ur fullkomligt. Där har man skrikit sig blå naturligtvis efter ökad transparens och liksom striktare former för den här redovisningen. Det är ju bara ett exempel naturligtvis, förutom alla de andra avarterna de håller på med att göra upp bakom ryggen på klienter och så vidare. Det är ju konstigt det här, alltså det får fortgå. Är det inte det? Ja, det är ju jättekonstigt alltså. Och ja... Det är, några av de advokaterna är unga, omdöme ingenting man människa föds med, det kommer erfarenhet. Och är man 31 år så har man varit advokat i 4, kanske man kan fråga sig om det är så mycket erfarenhet av det där. Men ja, det är för lätt att bli advokat, säger ojsan skojsan. Jag tror inte det är så riktigt faktiskt heller. Det är inte där problemet ligger. Det är lite grann som med präster, poliser, folk i rättsväsendet i allmänhet. Har man inte den grundläggande fundamentala drivkraften att den är ett kall, alltså ett patos, ja men då är det ju som det är, såklart, givetvis. Och då spelar det andra ingen roll liksom, det är bara frågan om hur snabbt det ska accentueras och träda fram, visa sig. Och nu är det ju så att det har inte skett på någon form av frivillig basis i de här sammanhangen. Så nu får våra äckliga prestituerade medier då, de opinionsbildningsmässigt helt kontrollerade. De får helt enkelt göra som de blir tillsagda i det här. Och avslutningen får man ju så att säga faktiskt de två meningarna där från ojsan skojsan. Och säger man ju så här att viktigt att komma ihåg är att det bara är ett litet antal rötägg som missköter sig. Det vet varken ojsan skojsan någonting om eller någon annan. Det är ingen som vet om vad det här är för någonting. Och det är ju som man kan säga synnerligen olämpligt. Faktiskt. Det måste man ju säga. Hur kommer det här sig alltså? Och det handlar om flera miljarder om året alltså. Ja, men de svärtar ner, även alla hedliga advokater, kåren måste saneras. Ja, det är väl ett understatement faktiskt. Så är det ju i det här. Och man skulle väl kunna lite fantasifullt säga, handlar ju inte direkt om någon folkstorm bestående av kreditjurister som har gnällt på att systemet håller på att bli skuldmättat, eller är ju skuldmättat, och vi måste ju faktiskt tänka på att rädda samhället då, det vill säga rädda befolkningen från bankerna, inte rädda bankerna från befolkningen. Det är ju kanske bra att komma ihåg det här nu. Ja, och skuldmättan, det är som sagt inget sådär jättepoppis ämne på alla håll och kanter, det är ju inte det. Nej, enskild nytta är vad det är, ungefär som alla de här immaterialrättsdårarna alltså. Ja, man har inte delat våra artiklar. Nej, okej. Okay. Jag har upphovsrätt, okej. Okay. Och syftet med den här verksamheten du bedriver, det är upplysning, eller? Ja. Men då så. Då är det ju så, tycker du, kanske tror, eller förstår du inte bättre, eller varför säger du så där, eller? Ja, och så vidare. Man kan säga så här att det är inte bara advokater som måste växa till sig. Det vill säga ha en själslig resning värd namnet. Mm. Det går liksom inte med den här karaktärsmässiga undfallenheten som det svenska rättssystemet gör gällande. Ska råda, det går ju inte. Det är ju helt olämpligt. Helt olämpligt. Som sagt, Hitler begick inte ett enda brott faktiskt, och det är ju lite speciellt får man nog säga. Vi hoppar till något mer lättsamt som inte alls är så där särskilt lättsamt egentligen, och det handlar väl då om OS. För minsann om inte det där håller på att bli lite speciellt. Alltså vi sa ju det här om dagen att det skulle bli lite ålder på henne, från 15 år. Det skulle bli lite processuell adekvans. Alltså när måste de handlägga de här grejerna?
de här testerna, i vilken hastig tid och hur liksom i förhållande till den här idrottskarriären. Alltså idrottskarriären stannar ju inte bara för att vänta på testet, analys. Jag har själv blev avstängd någon gång för bristande samarbete och så. Och sen blev jag frikänd då, eller släppt då inför någon, ja, ett internationellt mästarmöte hette det i Örebro, det var 97 tror jag. Sådär, och ja, och sen så fick jag då 3 månader efter, en vecka var jag fri, och sen så fick jag 3 månader retroaktivt. Men de hade jag ju avtjänat tidigare då, sådär, så det vart ingenting sådär. Den här typen av processuell hantering, det är ju liksom naturligtvis man kan använda då, om man är lagd åt det hållet då, eller kanske har idéer om vad det här ska vara. Och Arne är ju lite speciell, får man ändå säga, han Gensax-Arne där. Han har ju varit på KI och allt det här, va? Ja, han känner ju till det här med alla de här trevliga människorna där omkring, alltså. Svenoniusar och sånt, alltså. Mm. Ja, och jag vet inte, kanske... Det verkar vara som att andra upptäckte det här, alltså. Det är, som sagt, när det gäller analysen av den här lilla tjejens prov då, så förväntar sig WADA alltid att antidopingorganisationerna ska ha kontakt med laboratorierna för att säkerställa att de påskyndar analysen av provet, så att resultatet tas emot innan idrottare reser till eller tävlar i ett större evenemang som till exempel olympiska spel eller paralympiska spel, och i tillämpliga fall genomföra resultathantering i fall relaterade till sådana idrottare. Och enligt information som WADA har fått flaggades provet i detta fall inte av RUSADA då, den ryska dopingkommissionen alltså, som ett prioriterat prov när det togs emot av antidopinglaboratoriet i Stockholm då i Sverige. Det innebär att laboratoriet inte visste att snabba upp analysen av detta prov, säger man då från WADAs sida. Och jag är inte säker på att de här, ja, herr Pound och herr ja, Ljungqvist, de har lämnat det allra bästa karaktärsmässiga moraliska arvet efter sig, alltså. Jag vill nog påstå att allt det här uppstår av en anledning. Det kan ju förefalla lite långsökt, men jag är rätt säker på att vi kommer få se liksom mer av det här. Vi blir inte bara samspådda i vad det skulle handla om, för det kan man ju faktiskt nästan räkna ut på en gång. Men det kommer att bli mer, alltså. Och ja, det här påståendet från WADAs sida då tycks stå i kontrast med kommentarer förra veckan från den ryska antidopingbyrån RUSADA då, som sa att de hade fått veta att förseningen på Valievas test eller prov på den WADA-akkrediterade Stockholmsanläggningen orsakades av covid-relaterade problem. Men vänta här nu, covid är inte det någon form av opinionsbildningsstunt liksom, ja, eller skam då kanske, eller rent av bedrägeri kanske. Det verkar ju vara lite svårt med de här testerna nu, och nu verkar det ju viktigt att inte få, att folk inte ska testas och sådana grejer, och ja, det där är märkligt, men ja, vi kommer tillbaka till det också, alltså. Och då är det ju sådär med amerikanerna, för de tycker ju naturligtvis att det är ryssarnas fel som har snott de här gulden då av amerikanerna som kom tvåa. Och det är ju hela lag där i konståkningssammanhang, och det är ju en hel del reklampengar med de här Holiday on Ice och ja, olika uteblivna intäkter som blir en konsekvens av det där. Mm, vem ska stå för det där på slutet då? För någon lär ju få bli. Och vem, var kan det landa då? Men så kan det väl vara, möjligen. Mm. Så kan det nog vara, ja, just precis. Och kopplingarna in till det gamla vanliga gänget i Sverige är naturligtvis ja, snudd på löjeväckande, man behöver inte ens leta, så det är bara som det är det här. Och ja, de WADA då tillåter då att de fortsätter sina undersökningar om Valievas följe som en del av det här fallet. Det är ett steg som RUSADA också har initierat, så det har vi inte sett det sista av det där än, alltså. Det kommer ju en fortsättning, alltså. Så enkelt är det med den saken. Och ja, det är ju inte så tydligt längre det här, eller alls förresten, med den här covid-historien eller covid-idiotin. Vi kan ju konstatera så här, det måste bli tydligare i alla fall. Och nu blir det tydligare när man från amerikansk sida då, amerikanska utrikesdepartementet, anser då att amerikanare så flyr eller då drar sig undan från Ukraina enligt inrådan från amerikanska utrikesdepartementet måste visa covid-vaccinationsbevis då.
för att komma in i Polen. Ja. Men det är fortfarande ingen som... Nej. Men det är ju lite på den nivån. Alltså. De vill ju inte släppa riktigt. Det är ju det, helt enkelt. Det blir för mycket. Det blir för mycket dissonans, helt enkelt. Och vi kan ju konstatera i vidare då i de här sammanhangen att det är ju liksom lätt panik där. Och Peter Hultqvist ser ju inte sådär helfrisk ut i alla lägen längre. Det ser ju lite slitet ut, det får man nog anse. Och jag träffar honom på Gotland och Gotland tycks vara någonting att tänka på ändå, alltså. Alla med FRA, alltså, det är ju vad det är. Och FRAs roll för det internationella underrättelsetjänstkollektivet, det är vad det är. Och det här FRAs samröre med Saab och Ericsson, alltså Investor då, det är ju också vad det är, kanske. Ja. Och vem som sitter på patenten i de här sammanhangen, ja, det är inte svenska staten i alla fall. Det är helt säkert, ja. Vad man ägnar sig åt för verksamhet här egentligen, tror jag. De här hackningarna som är så omtalade, är det verkligen säkert att inte FRA har ägnat sig åt det här till exempel, och att de har tillgång till kvantumdatorer och såna här grejer? För den saken skulle det verkligen helt säkert. Och det blir ju inte liksom, det blir en utländsk makt, det blir ingen riktigt fientlig makt, eftersom det är, ja, det är ändå en neutral makt. Men det är ju det här med staten i staten, alltså. Alltså den djupa staten. Det är ju det, alltså. Den finns. Ja, den finns i Sverige, den finns i USA, den finns i Ryssland, den finns i Kina, och vi har en bild för att göra det tydligt så alla ska se. Det får man säga är lite speciellt, alltså. Jaha, och som sagt, det här går ju ut på just nu att bromsa opinionsbildningen som kommer av att John Durham helt plötsligt börjar visa upp saker i förhållandevis liten skala fortfarande, men ganska så avgörande skala nu då, när han säger då att ja, Hillary Clinton har då, eller kampanjen då, har ju då finansierat de här grejerna med Fusion GPS och Nelly Orr som jobbade där, och ja, det här Sussman-fönstret vi har pratat om som leder vidare till en massa åtal och så vidare och så vidare. Och det här är ju enormt stort, alltså, och komplext, eller sammansatt ska man säga, vittgående, och det är ju liksom djupet på den djupa staten som man måste komma till rätta med. Man kan inte ta bort lite grann, skrapa på ytan, ta några stycken. Det kommer inte räcka. Man måste ner ordentligt. Så det Donald Trump gjorde egentligen, det var ju att när han klev in på det här, så började han lägga upp för det här som sker nu. Det är vad det hela handlat om hela tiden. Det har ju inte varit något annat. Samtidigt som man visar då att det här ekonomiska systemet är helt värdelöst. För det första. Men det går att göra det här jävligt mycket bättre. Det finns människor som faktiskt är beredda att göra saker för det större goda än sin materiella ha-galenhet, helt enkelt. Det finns människor som tycker att själsliga värden faktiskt är någonting som ska både odlas och utvecklas. Och det är värt att komma ihåg nu i det här, när det börjar strama åt ordentligt, för det kommer att strama åt, och det är det som krävs då, därför att visdom är bara helat lidande. Det är bara så. Det gäller att förstå sig själv ur ett allt mer vitt perspektiv, ett vidare perspektiv, alltså, ett bredare perspektiv hela tiden. Man måste förstå sig själv, sin egen historia, sina egna tankar och känslor. Var kommer jag ifrån? Varför är jag som jag är? Varför ser mina känslogrundande värderingar ut som de gör? Är det verkligen rimligt i alla lägen? Jag fattar väl att konkurrens leder till det där. Så det, det kommer någonstans. Vad är värdet egentligen? När blir man glad? Vad är egentligen glädje? Ja, det är ju inte som chef för marinen bestämde i Hamburg sjömanskap där från 48, att man gläds när man, eller när ankartåget brister och man har
varit förutseende nog att fästa bojrep i ankaret. Lite oftare får man glädjas faktiskt. Vid det tillfället får man nog se som tämligen ovanligt kanske. Ja, det är bra grej att veta faktiskt. Nej, eller kanske bra grej att tänka på. Att det faktiskt finns mer saker än det som är roligt här i världen. Ja, och som sagt, det är ju frågan om hur ska de här behandlas nu, alla de här människorna som har medverkat i det här. Svenska mediers roll i det här. Hur är den egentligen? Har man medverkat någonstans i det här? Ja, men det ser ju lite osnyggt ut om man så att säga kontrollerar till exempel Schibsted då från Investor via ett antal mellanliggande lager. Så där, och så framförallt så finns det ju telekominfrastruktur för säkerhets skull då. Och en annan detalj i det här är att man nu från amerikansk sida börjar prata om det här, men det handlar om den här så att säga internetinfrastrukturen, och den är mycket svår att upprätta utan att ha transmissionen alltså. Mm. Det är ju så. Och en bra metod är ju alltså att ha satelliter då som en slags backup. Och det är lite grann som det här med att ta det här jävla jallarhornet då. Alltså, ta det i besittning. Se till att det går inte att hålla på med sån här mycket skitpropaganda hela tiden för att hålla folk fokuserade på fel saker. Mm. Men det är när man har kontroll på det här som det är aktuellt. Och det kanske inte är så långt borta som man tror i det här. Nej. Och man hade nog räknat med att de här techjättarna skulle finnas med på det här. Ja. För man har hela tiden förstått att de här techjättarna, de har liksom ingenting att komma med. Jag menar, då hade ju Donald Trump kunnat köra den här plattformen bara rakt av. Och sen funkar det ändå då. Men det är som sagt, det ligger ett lager längre ner. Det ligger i hårdvaran och mjukvaran kring transmissionen i det här. Mm. Det är värt att minnas nu i det här läget. Och det är ju klart att om man då i det här sammanhanget som FRA till exempel sitter då starkt beroende av investorkontrollerad teknologi. Mm. Och ja, massmedia är kontrollerat i den riktningen, minns Bertil Torekull i det sammanhanget. Kan inte ha ett journalister som inte förstår vilken hand som föder dem. Var inte det flagrant uttryckt? Det får man ju nästan säga. Det här har alltså planerats sedan länge och naturligtvis är militär planering i delar av det här, men det är också planerat internationellt då alltså, för det här går inte att hantera. Man kan inte hantera en global företeelse nationellt på det sättet. Det går ju inte. Då kommer den ju bara växa tillbaka in från utsidan igen då. Det fungerar inte. Nej. Så det måste man ha planerat för, och det har man gjort. Behöver man inte oroa sig för i det här läget. Det är helt säkert. Jättesäkert faktiskt. Och ja, man får väl tänka sig att våra kära medier, de sjunger sin svanesång just nu. Det blir ju inte så mycket dummare än så här. Och när Oisan Cantwell får säga sådana saker som att man måste sanera advokatkåren. Ja, nu kan man ju inte säga vad han egentligen tyckte och tänkte, för det vet vi inte. Men han är ju på ett steg i rätt riktning, och alla resor och alla färder och marscher och allting, de börjar med ett första steg, det är så. Och hur mycket det blir av det här, det återstår att se, men en sak kan vi i alla fall vara helt säkra på, att det finns en hel del saneringsarbete i de här sammanhangen, och vi är också helt säkra på att de ska förmodligen inte utreda sig själva på ett oberoende svenskt vis. Nej, det är nog ingen bra idé alltså. Det är nog ingen bra idé. Det finns nog en hel del att säga i de där sammanhangen, vill jag påstå. Jaha, och ja, det är jättemycket i det här som kanske ter sig märkligt, och man ja, vill liksom inte förstå
av det enkla skälet att man inte vill förstå, för då blir det som sagt, det blir för mycket kognitiv dissonans. Men ja, de tiderna är här nu, och det här mörkret som man pratar om ofta ska komma, det, ja, det är vad det är liksom. Men som sagt, att någon part skulle tjäna, förutom den djupa staten då, på att ställa till ett totalt kaos då, förr eller senare vill man ju naturligtvis göra det för att komma så att säga undan i någon mening i det här. Ja, det är liksom, det, har man inte tänkt på det från den andra sidan som har planerat det här? Man har uppenbarligen tänkt rätt länge. Det har man gjort alltså. Det är väldigt många år. Man måste snart fatta till exempel det här med Edward Snowden. Till exempel att det var ju redan där alltså. Och så vidare, måste man ända bort till, ner till 6-7 där alltså. Och vi har ju kört den här föreläsningen då, framväxten av moderna underrättelsetjänstkollektivet och så vidare. Det är ju liksom en, det är ju lite större schemadragning, så det är lite längre kliv i det här hela tiden alltså. Och varför gör vi det? Jo, vi sitter ju ändå liksom på själva slutprodukten eller närheten av den i vårt fall, och kan studera den ganska ingående antingen man vill eller inte. Alltså man kommer ju liksom inte undan den möjligheten riktigt. Den är ju i princip allt man har i det här. Det syns ju bortom tydligt i alla fall, det är helt säkert. Ja, det här med Elon Musks satelliter, han var ju till exempel på S-Range. Så, vad gjorde han där då? Jo, det är ju samma sak där, att det måste ju liksom till en alternativ, en omfallsplanering hela tiden, om ifall att så måste vi kunna göra så här. Och det har man ju räknat på hela tiden, och sen olika omfall utifrån det och så vidare. Det blir jättemycket till slut det här alltså. Och sen vet man vilka beslut man ska fatta utifrån det sen när man har tillräckligt bra omfallsplanering och så vidare i förhållande till vad som inträffar och de parametrar man fortfarande inte kontrollerar i den meningen. Ja, och det finns en hel del säkerhetsanordningar på plats, alltså i form av planering alltså. Och det är ju liksom nödvändigt, man hoppar inte på en sån här grej bara så där. Han kom inte dit och sen så blev han president och sen så kom han på att han skulle... Nej, så är det inte alltså. Det här är mycket längre planering bakom det här. Och ja, man har väl försökt eller tänker sig att kunna hitta på någonting i Ukraina. Och det vet jag inte liksom vad man ska säga egentligen om. Vi har ju sagt att det ska rulla in därifrån, och absolut, det handlar ju mycket om de här... Vad har hänt i Ukraina egentligen sen den här Majdan-historien? Hur initieras det med där med Victoria Nuland och fuck EU och all den här grejen? Hon är gift med Robert Kagan och det handlar om Brookings, och där finns det Carl Bildt vattenstämplar så det räcker och blir över naturligtvis. Det är Atlantic Council och de här vanliga, det är NATO, det är EU och så vidare. De här överstatliga organisationerna som verkar gå liksom som någon slags hölje över det här hela tiden, över djupa statens verksamhet. Ja, de här överstatliga, de är ju inte nationella, de är ju överstatliga just, alltså precis som den djupa staten är då, speciellt alltså. Och som sagt, den här bilden, den säger mer än 1000 ord alltså, med Recep Tayyip Erdogan, president Trump och då Vladimir Putin och Xi Jinping. Ja, det kanske är värt att tänka på nu alltså. Och att Ryssland ska anfalla, det är ju liksom bara att tagga ner det där, det kommer ju inte att hända liksom. Men ja, vad ska man säga? Man säger då från svenska analysexperters sida då att det här kan vara ett alternativ. Det är ju liksom en traditionell reguljär insats. Alltså man börjar med en saftig förbekämpning och såna här grejer. Ja, men att inte då, ja, eller ukrainska militären skulle ställa sig bland civilbefolkningen och låta ryssarna tar den opinionsbildningsmässiga smällen. Det finns ju inte. Så hur trovärdigt är det där egentligen? Det är klart att det inte är. Och jag menar, vi är liksom inte på Napoleons dagar nu alltså. Jag menar, vadå? Det skulle börja med diversionsverksamheter nu alltså. Det ska förgiftas brunnar och det ska sabbas telekommunikation och så vidare. Det verkar vara bra. För vadå liksom? Vad är det man vill ha för någonting?
Hur har man tänkt? Alltså, det militära operativa strategiska perspektivet i det här, det är ju noll. Det finns ju ingenting. Liksom, det är ju hål i huvudet. Alltså, så det där är ju bara att glömma bort helt enkelt. Och ja, det är mycket sådär att man får väl nästan anse att det är intellektuellt dött. Hela den här diskussionen alltså. Men samtidigt så får man titta på det ur ett historiskt perspektiv också så här i den sista decenniet så här, och kanske två. Och vad har hänt? Och så får man minnas och försöka minnas vad innebar det här egentligen. Hur kopplar man ihop det här? Hur får man ihop den större bilden i det här? Det är ju det som är själva poängen nu, att folk ska själva kunna se det här. Alltså tänka så här, det är det där liksom. Ja visst jävlar, ja, där var de också igen. Är det inte konstigt att det här lilla klustret hela tiden går igen? Antingen det gäller vaccin eller om det gäller avlyssning eller om det gäller ja banker eller försvarsindustri eller och där måste man nästan stanna upp och tänka, men fan vänta här nu alltså, vad är det för jävla konstigt skit alltså, men det finns ju alla de här branscherna alltså, det är ju märkligt. Och det kan vi säga så här, vad är Rothschild försvarsindustri någonstans alltså? Hans läkemedelsföretag, hans telekominfrastruktur. Om vi säger så här, om det börjar med att det moderna kriget består av 80% informationshantering och ekonomin är hyfsat informationsberoende dessutom, ja, då är det ju lite som det är det här helt enkelt. Det blir svårt att få ihop det, och sen är det ju liksom öppna uppgifter då alltså. Det är bara att läsa innantill och tänka efter, det är ju de igen ju. Det är ju samma jävla skitbeteende med de här militärkupperna i hela Latinamerika. Och ingen diktator på hela jordklotet har någonsin kommit på den briljanta idén att göra sig av med telefonaktiebolaget Ericsson. I de här sammanhangen. Det är bara fler och fler diktatorer som tycker det är bra tydligen. Har alltid varit så. Konstigt. Det är konstigt. Ja. Man får väl ja, nästan tro att det finns en planering ändå kanske, jag vet inte. Och ja, Nobelpriset, man har nominerat Jared Kushner till Nobelpriset och man gav det till Obama. Och det här Nobelpriset har vi pratat återkommande om. Det är också en svensk företeelse, så kommer det här sig. Förresten, vilka är det som sitter bakom den här skiten då? Och Norsk Hyder, vilka som var med och startade där fredspris till exempel då? Ja. Vilka var det bakom det där då? Ja, det var samma gäng som hade superfosfatverksamheten i Ljungaverk som tillverkar tungt vatten. Så kan vi säga, precis som man gjorde i Ruka. Ja. Samma gäng som bakom kärnforskning, ABB och såna här grejer. Det är konstigt det där. Så det kan bli. Ja. Det är väldigt speciellt så sagt. Och ja, Hillary Clinton, John Podesta, Jake Sullivan och så vidare hade ju möte med då Poroshenko och ja, under Hillary Clintons presidentkampanj 2016, och Ukraina är ju en av de största finansiärerna bakom Clinton Foundation. Och där har Sverige alltså 3 särskilda sändebud alltså för ekonomi och demokratiutveckling. Har det blivit bra med den där ekonomi- och demokratiutvecklingen? Ganska bra. Eller bara lite bra kanske. Men jag är inte säker. Inte säker faktiskt. Det är liksom sådär. Ja. Det är Poroshenko står ju inför åtal om utbrott och landsförräderi. Och Hillary Clinton, ja. Hon skoddes ju i en rad olika affärer. Till exempel Burisma-affären också. Ja, var det inte något med Uranium One där också? Och jag vet nog, Westinghouse har något med det där att göra. ABB och Westinghouse, alltså Bränslegatan 1 i Västerås där. Kan det vara så? Ja, faktiskt. Det är Hunter Biden och det är ja, Barack Obama och det är John Kerrys son och det är Nancys son och sådär. Är det bra det här? Det är energibusiness. De där sammanhangen. Och den där energin är ju liksom... Hur vet man egentligen att elmätaren går rätt? Det man vet är att den numera kan styras utifrån. Det vet man i alla fall.
Och att man inte kan jämföra med särskilt många andra än den egna man har, det vet man också. Skulle kunna vara utrymme för lite, ja, ska man säga, godtycklighet i det där. Utan att man någonsin kommer kunna märka det eller kontrollera det eller så. Vi ska lita på de här bolagen. Är det bra? Vi kommer tillbaka till det också. Ja, det är mycket, mycket, mycket speciellt alltså. Och man hoppas ju från den djupa statens sida att man ska kunna skapa någon form av kaosmiljö här nu som gör att inte fokus hamnar på utvecklingen i USA med till exempel vad John Durham säger. Och en liten parentes är väl tydligen då att man i medierna då tar fel lite grann på det där med Durham. Och så finns Robert Durham också, den här båten som man använde, konstruktören bakom den här båten som man åkte, ja, över den här floden i Delaware då, alltså New Sweden alltså. Det är mycket konstiga signaler, men är det verkligen bara slumpen? Ja, 1638 var det, va? Ja. Det var ju speciellt. 1632 då Gustav den andra Adolf. Ja. Det är ju lite udda. När det gäller de här utvecklingarna i då till exempel Kanada, USA, Nya Zeeland, Australien. Och, så ja, vad bygger det på egentligen? Ja, det bygger på informationshantering, alltså det gör det ju. Det moderna kriget. Det bygger på Five Eyes. Underrättelsekollektivet. Alltså det internationella underrättelsekollektivet. Och de här verksamheterna. Sverige har med där hur mycket som helst. Hur länge som helst. Men lite tyst ändå. Men ändå enligt Julian Assange så är Sverige USAs närmaste allierade i Europa. Och kronkolonier är väl vad de är. Och de här kronkolonierna är ju reminiscenser från det gamla brittiska kolonialväldet. Och maorerna tyckte att det var dags att skaffa sig lite självständighet. Den brittiska kronans fögderi verkar inte vara någon väg till framgång. Å andra sidan tycks inte den brittiska kronan befinna sig på någon särskilt utpräglad framgångsrik väg just nu. Det kan vi nog också vara eniga om. Jag tror faktiskt det. Det är jättespeciellt. Som sagt, det här med att demonstrera, det är som sagt alltid en risk nu. Sådär. Faktiskt. Det lyckas det skjutas några poliser så är cirkusen i full gång. Det ska man ha klart för sig. Den här fredligheten i de här manifestationerna, den är helt avgörande nu. Men det är som sagt föga, ja, tveksamt om det någonsin ens, eller jag kan säga det är helt säkert att det behöver inte ha någon större nytta, för något upplysningssyfte fyller det i alla fall inte. Och det är ju det här bygger på ändå. Ska vi ha en mer medveten befolkning så går det ju för fan ut på att folk ska tänka till också. Och då gäller det att komma med retorik och argumentation för att bibringa någon form av vilja till växande förståelse i vart fall. Och det går ju extremt smått med på sina håll, det kan man ju säga. Utan nu är man ju verkligen inne på den här sista versen då och säger då liksom att nej, men det här är kontrollerad opposition som vi bedriver här och vi är betalda av, ja, Wallenberg i princip då alltså. Eller också kanske det bygger på att Wallenberg inte är en del av den djupa staten, deras antagande då. Så då kan jag, vet inte riktigt hur det är. Men om de tycker att det finns väldigt många som exponerar det här mer eller tycker att utvecklar det här bättre ur ett sammantaget perspektiv, då är det ju naturligtvis där man ska följa. Det är ju bara så liksom. Men som sagt, vi sitter ju lite annorlunda till och med omvärlden gör i den meningen. Och det är ju liksom en sån sak som
man faktiskt måste ta hänsyn till i det här också. Det är ju liksom inte komma här och säga att Ericsson pysslar med telefonväxlar i Sverige. Ja, men... Ja, och så vidare. Det går ju inte. Det vet ju alla redan. Och så vidare. Så, ja, det är som sagt... Det är som det är, och den här händelsen på Capitol Hill den 6 januari, den är ju som den är, och det är lite eljest faktiskt med det här att de här dörrarna sitter med magnetlås, alltså de där är ju inte liksom bara att rycka upp hur som helst. Och det är väl sådana här bronsdörrar också tydligen, och de är ju hyfsat starka alltså. De vägde ett par ton styck enligt uppgift där som jag såg någonstans. Ja... Det är ju konstigt faktiskt, ja. Ja, ja. Det är ju som det är. Nu öppnades dörrarna i alla fall från insidan, och det verkar ju lite märkligt för Nancys del. Alltså hon, även om hon säger att hon inte känner till någonting om den här Capitol Hill-polisen, så är det ju faktiskt så att hon har ju ett ansvar för dem där. Och det ja, kanske säger någonting om varför hon säger som hon säger nu också. Det ska kanske göras någon form av exponering, någon form av tydliggörande som skapas en optik, en bild, så att människor förstår vad det här är för någonting. Det kan ju vara det också. Det kan ju vara det. Sådär, och ja, det är, ja, befolkningen får veta en liten bit hela tiden, och det är bara... Så det kan gå till. Vi har ju vår lilla metafor för det där. Det handlar om elefanter och tuggor. Det får bli lagom delar, annars så blir det bara ogjort. Helt enkelt. Det skapar bara en massa röra och kognitiv dissonans. Då blir det för mycket. Och ja, det kan man ju tycka ibland är lite frustrerande. Men det är i alla fall så det är nu. Och ja... Myanmars ja, första litterära verk, det avslöjar modet och altruismen hos skriftställarna där. Och det är ju lite speciellt får man ju säga. Det är udda helt enkelt. Och många poeter och författare blev aktiva online över en natt i sociala mediers ögonblick, och viraliteten alltså blev... protestpoeter som la ut sina dikter på nätet, lätt igenkända och lätt att identifiera och lätt att spåra upp. Alltså man, öppenhet och transparens i det här, det är ju liksom ingen nackdel, och då blir det ju lite sådär, det förstår ju en var då, ungefär som det här med advokaterna till exempel. Det är klart, det är ju direkt olämpligt att de inte behöver liksom redovisa allting, så det vore ju fan helt otroligt, det är ju helt otroligt konstigt alltså. Det är lite grann som det här med polisbilarna, och vi får ju Gud ja, i hågen hoppas att det blir ordentlig avlyssning på inuti polisbilen. Alltså hela tiden ska allting spelas in där, precis som det gör i en cockpit. Det finns ju ingen anledning, för polisen har ju ingenting att dölja. De ska inte ha någonting att dölja i alla fall när de är i tjänst och sitter i den där bilen. Så enkelt är det bara. Och ja... Det är ju lite speciellt det här med Myanmar. De har Dominion-maskiner. De har Ericsson-telefoner. De har Nobelpristagare. De har i princip all paraphernalia då, eller alla så att säga, saker som behövs för att utgöra ett litet sådär målande exempel för hur det här inte får gå till och så vidare. Och det är klart att man skriker ju i högan sky nu på ledarplats i svensk media. Det där är ju inte bra alltså, faktiskt. Ja, det är inte bara i Sverige man har lite skuldsättning. I USA så har skulderna ökat med 1 triljon. Det är ju en rätt så rejäl ökning. Och ja, det är någonstans så här att nu måste man faktiskt... förstå att det här är liksom, det här är slutande planet, och det är nattgammal is, alltså det här kommer inte att hålla helt enkelt. Och som sagt, den här veckans grundläggande utvecklingsmoment är ju det här med Durham, och det är jättespeciellt när Clinton har
varit med och ordnat de här spionhistorierna med underrättelsetjänsterna, som visar sig vara att de är helt ute och cyklar, underrättelsetjänsterna. De är, ja, vad gör de egentligen för samhället som är för av godo för allmänheten? Det kan man fråga, så vi kommer strax tillbaka till det i det här också. Och som sagt, det är samma lilla gäng hela tiden, och det är liksom ingen lätt sak att göra det här och återställa. Och naturligtvis för oss då, som har haft det här sedan, ja, om vi säger så här, och i Norrland har man haft det då sedan då det bottniska handelstvånget. Och det är jävla länge sedan alltså. Och ur perspektivet av USA, eller jämförelse med USA, så är det så mycket, mycket yngre i de här sammanhangen. Och med andra ord så är hjärntvätten lite annorlunda också. Och de har ju dessutom haft loss den här bankhegemonin då ifrån spakarna vid något tillfälle där. Med vi brukar ju ta upp det med Andrew Jackson då, som jag anfäktade då. Hade en bra idé om det här i alla fall. Och lyckades få bort den här andra centralbanken som kom till då. Mm. Men så kom man ju, gjorde man comeback igen då sen. Efter den här krisen då, som man satt i sensatte där 1907. Det var ju det som var så att säga, den opinionsbildningsmässiga grunden för införandet av Fed 13 då, på Jekyll Island där. Och där fanns det ju då ett bra skock med ombud för olika parter och så vidare. Och familjen Warburg satt som sagt i svenska riksdagen där 57 där. Tillsammans med resten av gänget, var fyras gäng där. Någon hette visst Wallenberg också. Sen så fanns någon lirare där som var amiral, va? Han hette Lindman, tror jag. Ja, Arvid. Ja. Mm. Det var han som gav pengar till den där Lenin-figuren där med revolutionen. Ja, och så vidare och så vidare. Men det här kan ni titta på den här föreläsningen om det moderna underrättelsetjänstkollektivet om den djupa statens framväxt alltså. Militärindustriella komplexet också, ska vi inte glömma i den delen naturligtvis. Som sagt, och ja, det här med att så vill Biden vinna informationskriget, och ja, Therese Larsson Hultin får väl inte, eller kan väl inte anses vara någon, så att säga, ja, mera djupsinnig analytiker i alla fall, eller också har hon moraliskt rätt tappad om man ser till hennes historiska gärning i de här sammanhangen. Men någonstans så är hon ändå lite inne på att det handlar ju faktiskt om information det här. Till syvende och sist så måste ju till och med en sån människa, även om hon kanske inte har så där direkt mycket militärskolning i den delen, alltså hon kanske inte vet så mycket om det här med förbekämpningar och omfall och ja, beslutsmodeller och såna här grejer. Det är inte säkert alltså. Men förr eller senare måste hon ändå närma sig en beskrivning av verkligheten i den delen också. Mm. Och då blir det ju lite sådär speciellt. Och sen så vill Biden vinna informationskriget. Ja, något annat krig kommer ju aldrig att finnas att vinna. Men då är det återigen det här, vänta här nu. Det här kriget, vem först emot? Kör då, om då Ryssland är en antagonist i det här, en motpart i det här kriget. För det får man nästan, det kan man ju säga så här, det har nog Therese Larsson fattat liksom. Det kan vi utgå ifrån, och det har nog Hultqvist också fattat så där. Och nu säger ju Biden då, eller skriver då Therese Larsson så här, att så vill Biden vinna informationskriget. Men hur ska vi tolka det här egentligen? Vill då Joe Biden få alla ryssar att hålla med honom? Ja, men det gör de nog redan nu faktiskt, skulle man kunna säga. Det är ju nog jättemånga ryssar som tycker att Joe Biden är rätt bra på det viset. Det här kan inte annat än, ja, det här kan bara gå åt helvete för Joe Biden och USA i den meningen, när det handlar om den här försöket att iscensätta en konflikt i Ukraina, det är helt säkert. Så på det viset, för det, så är det ju alltså. Men ja, nu är det inte kanske riktigt så ändå, utan det är ju inte så att Joe Bidens insatser riktar sig mot ryska befolkningen egentligen då, utan det är ju mot hemmaopinionen den handlar om. Och det får man ju faktiskt fundera på nu här. Det är ju den som gör att man kan stanna ute eller utanför landets gräns och hålla på och intervenera och grejer. Utan hemmaopinionens stöd så gör man ingenting sånt.
Det är helt omöjligt. Finns ingen, då skulle ju folk bara nej, nej, nej. Om alla visste att alla säger nej. Och de åker i alla fall. Ja, möjligtvis i Sverige då så skulle de tycka att ja, bara jag får mitt så är det väl bra då. Så här. Ja, det är helt otroligt helt enkelt. Och en kommentar, men herregud, är det bara nykläckta fjortisungar som kallar sig journalister numera? Och det kan man väl nästa fråga, men nu är ju Therese Larsson lite äldre än 14 i alla fall. Det tror jag. Och jag tror att hon förstår det här numera lite bättre. Sådär. Och vi kommer in, börjar komma in på det här med energin då lite grann. Och det här är lite speciellt, alltså time, det står så här i Sputnik, time for cash, Northern Power Grid accidentally sends customer 2.3 trillion check, alltså. Men vilken fel liksom. Det är ju konstigt. Det är ju konstigt. Och en annan detalj i det här, samtidigt, så i Sverige fanns det någonting också, det var någon som fick betala 100 lax för att få en i tvåan eller så. Nej då. Ändå alltså. Eller vad man kanske skulle säga. Fick elen i tvåan. Ja. Så då. Hur är det egentligen med de här mätarna och allt där? Hur vet man det? Vad det är schysst? Någon skulle ha sagt något. Som underrättelsetjänsterna till exempel. Mm. Jaha. Ja, men det vet man ju inte faktiskt. Och som sagt, ja, det är ju svårt när de börjar skicka ut i det här fallet då 2,3 biljoner, det är 12 nollor det alltså. Det är ju rätt mycket helt enkelt. Så ja, det är någonstans på det planet att det kan ju inte gå så länge till det här nu. Innan folk börjar förstå. Folk måste börja förstå när det kommer fram att ja, men Sverige har faktiskt då världens i särklass, eller Europas i alla fall. Europa, ja, det är väl världen då i de här sammanhangen. Då, men i alla fall särklass dyraste diesel, och det har att göra med den här inblandningen av olika smörjer då som ska göra miljön mycket bättre. Som inte alls gör någonting bättre. Häpnadsväckande nog. Mm. Så vi får betala mer för att göra allting sämre. Mm. Ja, men det blir nog jättebra det här faktiskt. Ja, det är ju som det är i den meningen också naturligtvis. Och i USA så har man en 14:e tillägget av avsnitt 3 då i det här som kommer upp. Och det är ju en sån grej som allt det här sprattlet som Therese Hultin håller på med i det här. Det är ju för att dölja vad som faktiskt finns bakom, men vi tog upp för länge sedan då, inte fan vet jag, alltså, men det kanske är 2 år sedan eller något sånt där. Alltså. Det här med expulsion och propulsion till exempel, det är framdrivning då sådär, propeller alltså. Mm. Expulsion, det är att man gör någonting, man sparkar ut någonting helt enkelt. Det finns en här expulsionsklausul i amerikansk lagstiftning i de här sammanhangen, och då får man inte ha gjort allt för dumma saker då. Och så står det så här, och 14 tillägget står så här: ingen person får vara senator eller representant i kongressen eller väljare av president och vicepresident eller inneha något ämbete civilt eller militärt under Förenta Staterna eller under någon stat som efter att ha avlagt ed som medlem i kongressen eller som en tjänsteman i Förenta Staterna eller som en medlem av någon statlig lagstiftande församling eller som en verkställande eller rättslig tjänsteman i någon stat för att stödja Förenta Staternas konstitution har ägnat sig åt uppror eller uppror mot samma eller gett hjälp eller tröst till fiender därav, men kongressen kan genom en röst av 2/3 av varje kammare ta bort sådana funktionshinder. Det här är ju någonting som kan ställa till det för en massa människor som har varit insyltade i det här. Och det är ju frågan egentligen alltså. Om man har medverkat till det här valfusket, när hamnar man så att säga innanför radarns räckvidd i det sammanhanget? Det handlar om det svenska rättssystemet. Absolut.
Och då får vi väl se vad som är starkast. Den svenska, eller de svenska, eller de svenska grundlagarna. Vi kan inte kalla det för grundlagar egentligen, men okej då. Mm. Eller den amerikanska konstitutionen. Och någon ska prövas mot varandra. Nu är det ju inte USA som har lagt sig i här alltså. Även om det låter så jämnt. Men den vita handen är den vita handen alltså. Det är den verkställande handen. Det är orkerna alltså. Mm. Det är ju lite dant sådär. Och som sagt, det är ju många som fortfarande tycker det här med ja, om omikron eller covid-19 och sådär är väldigt spännande att prata om. Och det kan ju bero på att de inte har så mycket annat att prata om längre. Efterhand som det här renodlas nu så får ju allt fler allt mindre att säga. Helt enkelt. Medan vi och andra sidan sitter och säger samma sak hela tiden som vi alltid har sagt. Och det verkar ju inte heller så jävla spännande då. Så där. Det kan man ju förstå att många kanske har hört det här nu. Och ja, Stockholmsbörsen faller idag då. Och det är ju inför krigshotet då och inflationsoron. Och jag vet inte, ska vi ta det där med inflationen en gång till? Jag tror inte vi behöver det riktigt. Det kan nog vara som det var, va? Eller vara som det är. Och det här med dieselpriset, det är ju som sagt, vi har, tror vi har tjatat om det här med dieselpriset några gånger nu. Alltså 1000 spänn liter har vi ju, och så himlar vi med ögonen liksom. Ska det behöva bli så här jävla dumt alltså? Mm. Men å andra sidan kan man väl säga så här också, ska man komma åt den här jävla träskmentaliteten, för den har ju andra sidor också. Och då ska jag faktiskt, vi brukar inte hålla på så, men ska vi säga så här att ja, det gör ju Patrik Sjöberg bra faktiskt där i den meningen så där, därför att det är nog inte bara det att han hänger de här så att säga lökiga lirarna som håller på och förgriper sig på ungar och hej vad det går så där. Det finns ju en annan pryl i det här också. Patrik är inte dum alltså. Det är han inte så där då. Vi har en del gemensamma bekanta sådär, så att ja, vi har varit vänner på Facebook och så här till och från. Jag vet inte ens om det är nu, men i alla fall så här i alla fall då, så ja, han kom ju omedelbart på då att det kanske ingen rättslig grund på det där, men liksom att se, det är ju mer, liknar ju mer en brottsprovokation om det liknar ändå liknar något annat, va? Även om det finns så att säga en poäng i det här då, alltså moralisk poäng och får det att sluta liksom. För det kan inte vara värt att de får hålla på så där för sitt höga nöjes skull, medan då förstör livet för andra. Det är ju inte okej. Såklart inte. Men en poäng i det här då, om man lyckas få till ett åtal, det blir ju naturligtvis aldrig, men man ska sedan få i alla fall igång en förundersökning i någon mån, det är ju det att det, så att säga, när blir någon skäligen misstänkt för någonting annat då, att ha uttryckt sig då i termer av eller ljudinspelningar och bildmaterial och olika saker sådär. Och då kan man ju kanske misstänka då att en åklagare skulle uppfatta det som att det ser ut att föreligga i alla fall ja, sannolika skäl eller sådär. Att den här människan också ägnar sig åt pedofilverksamhet och sådana grejer. Och det kan ju vara värt att ta en titt på datorerna. Så. Och är det så att man upptäcker då, att kanske redan har upptäckt rent utav, att det finns så att säga större nätverk i de här sammanhangen, för det är ju oftast så i de där sammanhangen också, i Hollocks-svängsammanhangen, att de här nätverken är ju någon form av kontrollinstans också då, som ja, man får ta in folk där som man har någon nytta av helt enkelt och kan pressa sen i det där. Det blir lite mer så att säga subtilt och sofistikerat efterhand där. Men det måste ju ha en ingång någonstans i det här. Och då kan ju en sån anmälan kanske vara på sin plats. Så kan det ju vara också. Och det ska man kanske tänka på. Det behöver ju inte vara så att det. Och då kan det ju som vanligt vara då på så vis att, ja, att klä skott för det ena med det andra. Det kan ju vara att man har kommit på att ja, det här är det här och det här.
och sen blir resten en teater. Det går som sagt inte att lösa det här på 5 minuter. Det inte, går, räcker inte att gripa Hillary Clinton och Bill Clinton och Chelsea Clinton och John Kerry och några till. Så det räcker ingenstans. Ingenstans alls. I någon som helst sammanhang. Man måste ner på djupet i det här skiten och rota. Och då måste det till teater. Det måste bildas celler i cellerna, så att säga. Den djupa statens korruption måste korrumperas, allt som oftast. Det går inte annars. Det blir det modus operandi man är, så att säga, tvingad att använda i den meningen. Och det kan ju vara värt att tänka på det faktiskt. Och det här med reduktionsplikten för diesel, det är ju som sagt vad det är här. Och Norrland är ju inte så där superkänsligt för det här med priserna som jag tänkte mig att de skulle vara på något sätt. Men jag har känsla av det här att det blir nog lite för nära när det kommer på i små byar som Fränsta till exempel. På det sättet. Det där är inte roligt. Och man orkar ju inte ens tänka på tanken, antar jag. Om det skulle visa sig att det finns pedofilringar. För alla vet ju, som bor i till exempel Fränsta, de vet ju att det finns, det är ju en gata med några hus på. Det är Konsum och det är ICA, förklarar man ju då på någon sida. Sådär. Och det är ju liksom ingenting. En pizzeria och några frisörer. Det är hela Fränsta. Mm. Men det finns swingersklubbar. Mm. Eller swingersklubb ska jag säga. Ja. Det vet alla, säger de. Ja. Men det här. Ja, det är som det är. Det är ju ingen snygg spegling av själen. Det kan man inte påstå. Men det är lika förbannat den verklighet som finns att hantera. Och då, vem vet? Det kanske inte är diesel, utan det måste svida ännu mer och på ett helt annat sätt och ställe. Det får ju bli enligt att sådant läder ska sådant smörja hava. Det är bara så. Visdom är bara hela ett lidande. Och då blir metodvalet vad det måste bli till slut. Ja, och dieseln, ja, det är ju som det är med den. Det tycks ju inte bita. Sådär, eller som någon sa någon gång. Ja, men alla tankar ju svart för fan liksom. Och så kan det väl vara, för all del. Och ja, Danmark håller ju på med sina idéer om det här med NATO naturligtvis. Och ja, NATO är ju vad det är. Och vi kommer ihåg en Dagens Industri-artikel från 2001. Alltså det är 21 år sedan. Alltså det är rätt länge. Så det är 2 decennier. Alltså. Wallenberg får en direktkontakt rakt in i USAs nya regering när George W. Bush då tillträder som president idag lördag. Bush försvarsminister Donald Rumsfeld sitter nämligen sedan flera år i Wallenberg-företaget Asea Brown Boveris styrelse. Och vem var det som var vicepresident? Han är vicepresident, heter Cheney, va? Det är han som har en dotter som heter Liz Cheney. Och ja, man kan ju inte tro det knappt att, men det verkar ändå rätt så uppenbart, eller i alla fall att det är uppenbart, att han är advokat, alltså i delägare på den här Latham och Watkins då. Och de här då, de har fullt med uppdrag kopplade till kinesiska staten, och vi kan väl föregripa händelsen och säga att det är den kinesiska djupa statens företag, alltså företrädesvis sådana som till exempel noterade på Nasdaq och sådana här saker, och så vet vi vilka som är de här, det här fåtalet svenskar som på ett brutalt vis lägger sig i Kinas inre angelägenheter och så vidare. Och tänka sig, det är inte längre bort nu alltså. Det är ju lite speciellt. Och det är ingen som känner någon annan i någon som helst sammanhang i de här bitarna heller då. Utan det är bara som, det var ett slumpen helt enkelt. Ja, det kan ju vara så. Det kan ju vara så. En lite kul grej i det här, det är ju det här med Yannis Varoufakis då från länge sedan när det var Greklandskris och sådana här prylar. Det var väl lite sådär, och
Ja, han skrev väl då någonstans att ja, det var som att tala för döva öron då, så där han kunde lika bra ha pratat svenska ungefär, va? Och jag tror någonstans att många är nog lite sådär, tycker det är lite olustigt nu att se hur det liksom ändå, nu kan man ju tycka vad man vill om vårt sätt att beskriva det här, men det blir ju som bara svårare och svårare att hålla ifrån sig när hela världen börjar pusha på liksom. Det är jättespeciellt faktiskt. Det är spännande, minst sagt, för många. Det kan vi säga sådär. Och den här övervakningsstaten och den här med politiskt spioneri och så vidare. Och det som kommer upp nu, det är ju ändå bara liksom toppen av ett isberg då, om vi ska titta på det då. Det här med underrättelsetjänsterna och så vidare. Man tittar på Myanmar eller vad man ska säga, och det vi har lagt upp än idag, en artikel där som är väldigt bra och djuplodande i de här sammanhangen då faktiskt, och ja, de här folkvalda politiska kulisserna då som vi tror representerar och så vidare sådär. Och ja, mot den senaste stämningsansökningen från John Durham som lyfter fram toppen av den politiska övervakningens isberg har jag blivit ombedd att göra om djupdykningen i helheten av isbergets skala då. Så jag kommer att lägga till lite av den senaste informationen i dispositionen för att visa hur allt hänger ihop då. Och ja, det här var någonting som började ordentligt då egentligen med kriget mot terrorismen, och det i sin tur var ju någonting som egentligen innebar att det var till befolkningen, den egna befolkningen, som var terroristerna. Det var ju den som det här maktskicket måste se till att de höll sig på mattan liksom, och då måste man skrämma dem med yttre terrorister istället, och då måste man konstruera yttre terrorister. Det här gick ju liksom ut på att skydda bankerna mot befolkningen, inte befolkningen mot bankerna, utan tvärtom alltså. Det var ekonomin som var i grunden på det här alltså. Och ja, under eran kort efter 9-11 konstruerade alltså District of Columbias nationella säkerhetsapparat för att bevara kontinuiteten i regeringen och samtidigt se till alla amerikaner som potentiella hot alltså. Och Department of Homeland Security, DHS, Office of Director of National Intelligence, ODNI alltså, och skapades specifikt för det här ändamålet alltså. Och det är lite grann som man skapade DEA där med knarket där, så det var ju egentligen en koordinationspryl alltså. Det här är ju ett modus operandi man använt sig av förut när då Nixon inledde kriget mot narkotikan alltså. Och då blev det ju liksom en koordinationsorganisation där som såg till att de här inte skulle kliva på varandra. Och då fick de, så att de fick jobba i celler istället, och i det här exemplet på den här då artikeln då kallar man det för silos då. Men för det är ju rätt så rejäla institutioner då som ja, egentligen inte vi har en aning om vad de andra gör då. Och dessutom har de här övergriparna naturligtvis fullt med hemligstämplar och så vidare. Och det var väl speciellt då. Och vad Barack Obama och Eric Holder gjorde med den nya konstruktionen var att förfina de interna målmekanismerna, så endast deras ideologiska opposition blev målet för det nya nationella säkerhetssystemet. Det är en mycket viktig nyans att förstå när man gräver djupare i den här forskningsöversikten då. Washington DC skapade den moderna nationella säkerhetsapparaten omedelbart och hastigt efter 9-11. DHS kom med 2002 inom Intelligence Reform and Terrorist Prevention Act från 2004, och då bildades ODNI alltså. När Barack Obama och Eric Holder anlände några år senare sågs dessa nybildade institutioner som möjligheter att skapa en mycket specifik nationell säkerhetsapparat som nästan uteslutande skulle fokusera på sin politiska opposition. Alltså det är ju då den djupa staten går all in alltså, och därför ser det ut som det gör efter 9-11. Det här kriget mot terrorismen, det var ju liksom inte bara att göra en massa saker externt, alltså internationellt, utan det var ju också så att säga återigen det moderna krigets största komponent, informationshantering, och det handlar ju om hur hanterar man den egna befolkningen i det egna landet alltså. Och vad ska man säga, ja,
den redan existerade Federal Bureau of FBI alltså, och Department of Justice då ändrades sedan till att bli två av de fyra pelarna i den inhemska nationella säkerhetsapparaten. Emellertid skulle den nya konstruktion ha en inriktningsmekanism baserad på politisk ideologi alltså. DHS, ODNI, DOJ och FBI blir de fyra pelarna i den nya institutionen. Ovanpå dessa pelare hittar man då fjärde grenen som vi var inne på början. Där underrättelsetjänstkollektivet ligger alltså ovanpå det här. Och det innebär ju att den lagstiftande församlingen, den är ju liksom som den är, va? Och den dömande också för den delen. Alltså det, ja, underrättelsetjänstkollektivet är vad det är. Och därför sitter ju han och kaxar så där då. Han, Chuck Schumer då, säger det. Om du, ja, muckar med djupa staten då. Six days from Sunday liksom. Så. Ja. Och ja. Vi sov inte när det hände. Vi var klarvakna. Vi blev förbluffade och distraherade av den ekonomiska kollaps som ägde ju 6-7 där. Och när ingenjörerna bakom Obama började montera designen alltså. Obama tillträdde 2009. Då visste vi att något djupgående förändrades. Men vi kan bara se exakt vad som förändrades i efterdyningarna. De fyra pelarna sattes på plats och en ny fjärde regering skapades i tysthet då alltså. Och det är ju som vi har sagt då hela tiden att det här är ju planerat sedan länge. Det är det här som, ja, jag vet inte vem som skriver det här egentligen, men ja, conservative någonting. Men i alla fall, det är ju liksom, ja, och vi kan ju se det här mycket lätt. Liksom. För det är lustigt nog, oavsett om man tittar på någonstans, så finns det alltid de här små lustiga figurerna, vad fan är svensken och det där liksom, naturligtvis. Mm. Det är hela tiden samma sak alltså. Ja, det är, ja, det här har varit i farten tidigare, alltså Dwight D. Eisenhower, han tyckte ju att det var som det var. John F. Kennedy tyckte också, Richard Nixon också då, och det är ju fan inte klokt egentligen att det har hunnit gå så jävla djupt ner i det här. Alltså, det är, men som sagt, människan är lätt korrumperad. Den är svag för makt alltså. Den har en extremt jävla ludermässig karaktär, eller ett extremt väl utvecklat självförhag skulle man kunna säga också, har de här människorna som har det drivet. Faktiskt. Så är det. Det är inga altruister, kort sammanfattat alltså. Och ja, hur det här fungerar egentligen, att kontrollera andra regeringsgrenar, hur det fungerar som en helt oberoende regeringsgren utan tillsyn, hur och varför den skapades för att vara oberoende av tillsyn, vad är det nuvarande uppdraget för, ja, det internationella, eller så här, internationella underrättelsetjänstkollektivet då, och vem är det som driver det här då? Men man kommer inte ända fram riktigt i den här artikeln då till att säga då liksom att, ja, men det måste nog vara liksom, ja, hård och mjukvara i transmissionen måste ju vara liksom en rätt så grundläggande förutsättning för till exempel internets förekomst alltså. Finns inte det, då finns ju inte internet helt enkelt. Men visst, satelliterna kan väl göra någonting kanske i den delen. Men i alla fall, det är i alla fall ett alternativ man har skapat just för att det ska finnas ett alternativ. Och ja, ingen av de personer som verkar djupt inne i underrättelsetjänstavdelningen valdes till exempel. Och våra förtroende valda ledamöter i parlamentet vet verkligen inte hur systemet fungerar. Jag hävdar denna ståndpunkt, ja, eftersom jag pratat med personal i huset och senaten inklusive personalcheferna för flera av de här instanserna då, och de är inte illvilliga människor, men de har verkligen ingen aning om vad som händer och sker utanför deras silo eller deras cell då. Det är en del av syftet med att förklara det här alltså, och jag föreslår att ni läser den där då, den är conservative-treehouse.com då ligger den på, och den har ju den här fina som vi brukar ha, Saurons öga där. Ja, Global Eye alltså. Mm. Så det finns väl en, ligger väl i farans riktning, man har klart för sig vad det här är för någonting, men det kanske inte går att säga riktigt i den takten. Det är samma sak med till exempel X-22, de kan liksom inte säga riktigt än vad det här är för någonting, det går inte.
det blir lite för stor elefanttugga helt enkelt. Och då får man ta det här i delar. Men samtidigt är det ju också så där att det kommer ju mer och mer också naturligtvis. Man måste ha hela tiden större och större bitar också i det här, annars blir det för fjuttigt. Då tröttnar folk istället. Och det kan man ju faktiskt tänka på att är viktigt då. Den här ryska skridskoåkerskan får i alla fall tävla då, och det var väl trevligt för henne då alltså. Och ja, det är ju lite eljest då med svenska samveten och rollen alltså. Och ja, det kommer att bli otroligt speciellt alltså. Det här med Clinton spionera på Trump och spionera på Vita huset. Och förhållandet till Ukraina. Och det svenska förhållandet till Ukraina. Det svenska förhållandet till Ukraina och Tjernobyl. Varför, hur kom de ens på från Ukrainas parlament att föreslå Carl Bildt som premiärminister? Ja, inte det är konstigt ändå. Alltså, vad sa det egentligen? Det måste väl ändå nästan ha varit lite stacklat. Faktiskt. Och den här Strelkov, vad blev han av? Det där var konstigt också. Ja. Nedgången i börsen, det är att vänta lite mer då, den största börskraschen sedan 29. Och med det sagt, då ska man väl säga så här, att det var ju på det viset att Morganintressen och det som drog bort likviditet från finansmarknaden vid det tillfället. Och där havererade man det med flit då. Och sen skulle man ju då göra så, och det blev naturligtvis en global krasch. Och det här var väl ändå liksom, man kunde ju tycka så här, det här med, vi berättade det nyss här då, det här med den här kraschen, förlåt, 1907 då, som var då, som sen liksom utgjorde grunden då, vad vi ska säga, för införandet av Fed sedermera. Och 29 är ju samma sak, bara det att man inför BIS då istället för att stabilisera det här. Och några av förutsättningarna för att världsekonomin skulle återhämta sig var ju till exempel att pundet skulle lossas från guldet. Ja, att Ivar Krygers tändsticksmonopol skulle haverera, eller hans företagskonglomerat skulle raseras. Sådär. Och att man skulle plocka in sista biten av Ericsson till... Ja, men ja, ni hajar ju själva den där. Så, och naturligtvis då, sist men inte minst, så måste ju någon reformera det tyska banksystemet. Tillsammans med Hjalmar Schacht då. Och vara liksom mentor i det här. Och så fanns det en McKittrick där också. Han hade dessutom en mentor han också. Och han vart bischef han minsann, ja. Ja, ja, men okej, det där känner ni ju till nu tror jag faktiskt. Jaha, storbrand på Djurgården där, det var lite lattjo, men Nordiska museet klarar sig i alla fall, verkar det som, än så länge. Och ja, vi minns att det här med Agård och Värne och det här, deras idéer och så vidare, det är ju konstigt alltså. Är inte det lite för dumt ändå? Varför släpper de till så där för? Vad kan det bero på? Ja, ja, det får ju visa sig helt enkelt, och det har ju inte gått så bra på hela taget, det kan man väl inte påstå ändå. Och Wisconsin hade hittat 50 000 fantomröster i 2020 års presidentval då, och det är dubbla mot Bidens vinstmarginal. Ja. Det är kanske ingenting som man vill att den svenska befolkningen ska känna till. Men om de börjar känna till det, ja, vad händer då? Ja, här i Sverige kan vi konstatera så här sitter stacklet på. Här sitter det på. Helt säkert. Av det enkla skälet att Investor är stacklat. Så är det. Och sen kan de göra vad de vill ute i Europa. För Red Bee,
är vad det är. Och det har för stort genomslag. Tänker sig med den saken. Och Boris Johnson, han vet hur man spelar för att vinna. Så är det också. Vladimir Putin, han kopplar av nu. Kan man tänka sig lite grann? Nej, det gör han naturligtvis inte. Han vet vad det här ska någonstans. Så det är som det är bara. Och om ni skriver då att Ryssland kan missbedöma motståndet från Ukraina. Och då finns det ju en massa sådana här svenska tyckare igen då. Som har några dagar på sitt jobb kvar. För sen ska inte de vara kvar på det jobbet. Och frågan är om jobbet ska finnas kvar överhuvudtaget. Det har ju varit som det har varit. Och det här med underrättelsetjänstkollektivet tror jag nog att de flesta börjar förstå er lite sådär. Läs gärna de här böckerna som Wilhelm Agrell skrivit, men ta på er glasögonen för att tänka på att det här skriver han med ett syfte, och det syftet är att bevara systemet, ingenting annat. Sen må han låta hur kritisk som helst, men det är han inte alls faktiskt. Han är en riktig skojare sådär. Jaha, och det här med att jobba med krishantering på IMF. AP-fondens vd duckar fråga om jobb som riksbankschef, och man kan väl säga så här att för att då citera amerikanska medier i de här sammanhangen, alltså The Private Owned Central, Western Central Bank, va? Och ja, då, den äldsta, den är ju den äldsta liksom, och centralbankernas centralbank, det är ju BIS liksom, och högst upp där då för Baselkommittéerna, där har ju Ingves suttit sedan fan alltså. Mm. Det är ju som det är alltså. Det är ju som det är. Faktiskt. Och det här är ju väldigt transparent naturligtvis. Hultqvist är lite, ja, som att säga, stressad. Och det är klart att Patrik Dahlin i Omni, han gör vad han ska. Ryssland och Vladimir Putin har skapat alla förutsättningar för någon form av militärt angrepp i mindre eller större skala mot Ukraina, säger försvarsminister Peter Hultqvist i TV4. Och det är väl inte egentligen mycket att lägga energi på i den meningen. Alltså, ja. Man får väl bli, ja, eller också har han bara skräckporrat. Så är det ju. Men samtidigt så det var all den här mediereklamen om falska flaggor. Alltså helt plötsligt så finns det false flagg. Då är inte det något konspirationsbegrepp längre. Utan nu, det är ryssarna nu som ska. Ja, men det skulle aldrig, nej, inte vi, nej, för att någon form av nytta. För det är inte så att de här falskflaggarna har lett till att vissa företagsintressen har fått vissa fördelar helt enkelt, ekonomiskt, historiskt, under lång tid. Så är det inte. Eller kan det vara så? Ja, vi får väl se hur det är. Man konstaterar i alla fall att ja, det här med fusionsenergin, alltså fusionsenergin, är någonting som är på G. Och det här är ju lite speciellt, får man väl säga, i de här sammanhangen. För då, det blir ju en helt annan fråga då om, ja, vad ska man säga, energifrågan blir ju lite annorlunda om man lär sig hantera eller kan hantera det. Och vem vet egentligen, kan det vara så att den här tekniken kanske finns, men har inte tagits fram av den anledningen att det skulle förändra hela kartan över verkligheten på ett så stort sätt att väldigt mycket skulle bli så väldigt annorlunda att det har man ingen lust med från det hållet som kontrollerar den här teknologin. Och se till att den inte kommer ut då, så att säga. Skulle det kunna vara så kanske? Jag är inte säker, men ja, man kan i alla fall misstänka det kanske lite grann. Och ja, du får väl hoppas att det klarnar lite grann i den meningen inom kort kanske. Eller kanske inte för kort. Jaha, vi ska alltså vara rädda för solen då när man tittar på de här. Aftonbladets studie visar att stjärnbränsle kan bli ny fossilfri energikälla, och
Ja, då ska vi vara rädda för solen. Alltså ja, jag vet inte. Samma typ av energi som skapas på solen kan i framtiden försörja jorden med fossilfri el, rapporterar BBC News då alltså. Och det får vi anta gå genom Redby då förstås. Ja. Energiprocessen alltså, som förser bränslet i solen, kallas för fusion. Alltså. Nu har fysiker lyckats utvinna dubbelt så mycket fusionsenergi än vad som var möjligt vid ett liknande test för 25 år sedan. Alltså. Och ja, det är samma energiprocess som i solen. Och ja, elektricitet som produceras i dagens kärnkraftverk utvinns med hjälp av fission, alltså, vilket är klyvning, alltså det som Lise Meitner kom på, hon som satt i Ljusdal, säger man, men satt i Ljungaverken istället då och höll på med sin atomklyvning där, och sen åkte hon ner till Kungälv då och träffade då släkt och vänner och sådär, och så var det roligt allting, och sen blev det atombomber och så. Manhattan-projektet fick del av de här fina grejerna, det var fantastiskt. Ja, och flyende judinna snuvade Adolf Hitler på jordens största kraft och det här. Och den här fruktansvärda radioaktiviteten alltså. Och hon blev så himla gammal alltså. Hon umgicks med den där jämt ju. Hon hade ju inga sådana där fina utrustningar. Hon blev 95 bast eller vad? 96 kanske, jag vet inte. Men hon blev gammal i alla fall. Ja. Det är ju lite så sagt. Ja, det är fission alltså. Vilket är när atomer klyvs på mitten. Detta bör man inte förväxla med den här fusionen då. Ungefär som man fusionerar, slår samman företag. Alltså, vilket är samma energiprocess som förses solen med bränsle. Ja, i en fusionsreaktion bildas istället nya atomer när väteatomer kolliderar och sammanfogas med varandra. Jaha, och det här är ju lite speciellt, kan man väl säga då, att man går ut med det nu i Aftonbladet. Och det är ju frågan om det där med i solstrålningen, alltså jätteradioaktiv då, eller? Hur ska vi tolka det där egentligen? Och man säger alltså då så här: brittiska genombrottet ses som ett steg närmare mot att kunna nyttja ny fossilfri energikälla. Avfallet ska dessutom vara radioaktivt under kortare tid än dagens kärnavfall. Ja, nu är väl kanske frågan om hur pass radioaktivt blir det överhuvudtaget då alltså. Att det är kortare tid än dagens, det kan man nog misstänka att det är. Mm. Hur nu radioaktivt det är, som inte heller riktigt har klart för oss vad det innebär egentligen, mer än att vi har fått lära oss då att det skulle ta 300 000 år och de här grejerna, och det här som Hakelius har skrivit om då nu senast där. Och det är ju löjligt att planera för 100 000 år, vi vet ju ingenting liksom. Det är ju rena nyset, såklart. Och det är ju liksom, man säger att man tar ett jättelång tid, eller lång tid i djupet på planeringshorisonten, ja. Och i själva verket handlar om egen nytta på kort sikt. För man kan ju inte veta vad som händer. Det är ju så billigt som man skäms ju nästan för att när de säger sådär. Det är ju så dumt bara. Jaha. Och ja, ett nytt fusionskraftverk är under konstruktion i södra Frankrike. Bygger de det där utan att vara klara med hur det här fungerar alltså? Ja, och ja, som man säger så här, byggnationen av den nya anläggningen backas upp av den amerikanska, kinesiska och ryska regeringen samt EU-länderna. Vad märkligt alltså. Det verkar ju inte bli så bra för då miljörörelsen alltså. Borde inte de vara eld och lågor i de här sammanhangen? Eller? Varför är de inte det? Ja, det blir inte mycket polarisering kvar, det blir det ju inte. I så fall. Mycket, mycket märkligt faktiskt. Det kommer jag ju säga så här. Mm. Ja. Det är ju, ja, fusion är komplext och svårt och tar lång tid. Och, ja, säger forskaren Atina Kapato till BBC News. Alltså, ja. Det där är ju väldigt märkligt. Alltså, verklighet inom 2 decennium. Ja. Ja. Ulrika Björksten är Sveriges Radios vetenskapskommentator. Hon berättar för Ekot att inom fältet ofta har varit väldigt optimistiska kring ett fullt fungerande fusionskraftverk. Det kan vara, de var väldigt, var lite för optimistiska. Alltså, ja. Men om det här är patenterade grejer och patenterad teknologi,
Man kan ju säga att några som forskar på det här garanterat, det är ju de alltså som vill att det ska finnas ett patent på det här för att bromsa allt annat. Det tror det ju var helt givet. Det är ju värt allting för dem. Ja, det kanske man ska tänka på också. Och det handlar ju om opinionsbildning det här. Hela tiden. En av de här opinionsbildarna i det här landet som har gjort långt mycket mer än alla andra journalister och författare, det är ju faktiskt Jan Guillou. Och de flesta har ju läst någon av de här Hamilton-böckerna och liksom de här prylarna. Mm. Men vänta nu här alltså. Och det är alltid CIA som är boven. Men det där CIA, det var inte det någon hade med någon Dahl-familj att göra någon gång? Sådär, och ungefär vid tiden när somliga räddades mer av det kalla krigets uppkomst än av sin egen förbättrade affärsmoral eller sådana där grejer, va? Mm. Ja, men det är så. Men det finns väl egentligen ingen som har gjort mer för fokusförskjutningen när det gäller att titta bort från den djupa staten i Sverige och den svenska rollen än vad Jan Guillou har gjort. Han är ju mycket för det där med Clarté och Palestina-rörelser och olika arabiska gäng och hit och dit. Hej och hå. Men själva grunderna, det är han inte mycket för. Han kan gå längre bak och hålla på och fiffla med korsriddarna hit och dit också. Man aktar sig för den här mitten, alltså nu, alltså den nära tiden, alltså det är inte hans grej, alltså. Mm. Ja, men det verkar ändå lite livat om honom nu när han gav sig på så att underrättelsetjänsterna kunde ju faktiskt påverka honom lirare där alltså. Och sen var det världens pådrag kring det där från massa andra mediatyper. Det verkar liksom nästan som att man samlar ihop alla som kanske håller på med att bilda opinion av andra skäl än rent övertygelsemässiga. Kan det vara så? Ja, jag vet inte. Skulle ju vara oerhört fräckt alltså. Och som sagt, vem är det som garanterar elmätarnas funktionalitet och inkoppling egentligen här? Kan man gå ut och mäta och kolla det själv eller? Kan man be om en annan och hoppas på att den inte visar lika dumt? Eller vad det nu man ska säga att den gör? Kan man ju inte göra. Det är ju jättekonstigt. Hur är det med transparensen i det där? Är inte det konstigt? Faktiskt, ja. För när det gäller till exempel som Fortum så är det ju faktiskt så att de satte ju system att om man tar till exempel en rejäl stor nattklubb i Stockholm City och så hade man massa kontorsfastigheter ovanpå då då. Ett antal våningar, alltså trippel A-läge och sådär. Mm. Och så gick då liksom all el in genom nattklubbens källare då, sådär. Och sen visade det sig konstigt nog att de ovanpåliggande kontoren hade egna elmätare. Hur kom det fram då? Jo, det var ju konstigt, den här elförbrukningen. Och en sån där, det kallas för en högeffektsanläggning. Då ska man begära ut då hur mycket man förbrukar per timme. Hela dygnet alltså. Och då kan man ju bli då kanske som ansvarig eller som ägare till det här spektaklet. Då kan man ju bli lite förvånad då när man upptäcker att ungefär när kontoren öppnar i fastigheten ovanför så går elförbrukningen så här. Men det kan man ju tycka känns lite mystiskt när man ser över klockan. Och det stämmer liksom på alla veckodagar i övrigt. Alltså det stämmer hela, det är klockrent alltså. Och det kan man så, det har ju varit alltid också dessutom. Hur långt man än begärde ut det på den där anläggningen så fanns det ju, var det ju samma sak. Var inte det Lacho? Och det var inte meningen alltså.
Nu var det inte så att de tjafsade emot så där våldsamt mycket. Det var ju först när man tyckte att man gjorde anspråk på historien också. Det här, så man ändå liksom förvärvet såg ut som de gjorde. Så det borde ju rättmätningen ha följt med bona då. Det var de inte så intresserade av. Det var ju konstigt. Men det var ju ändå så det var. Det var ju så det var kopplat. Och jag kan garantera att det är liksom inte den enda fastigheten i det här landet som det är så i. Det är alldeles säkert. Det hade man ju gjort från början. Det har alltid varit så. Det är svenskt och inget annat. Faktiskt. Det är lite speciellt kan man säga. Jaha. Och som sagt, ett ymnigt agnat bete drar till sig fisk. Alltså. Det här med Jan Guillous krönika där, alltså det är både politiker och journalister reagerar på det här, alltså att det skulle vara underrättelse bland annat då, alltså att det här skulle vara underrättelsetjänsten skulle använda det här liksom som någon jävla opinionsbildningsverktyg, det var ju verkar helt fräckt liksom. Ja, för Investor har ingenting med FRA att göra. Nej. Till exempel bara. Så där, så det, ja. En vidrig attack tycker i alla fall många då. Fantastiskt tycker vi helt enkelt att det är. Och ja, vad ska vi säga? Det här kommer ju naturligtvis att bara eskalera. Och det finns ingen möjlighet till något annat heller. Och många medier pumpar ju på med det där nu. Och det finns ju liksom på Newsmax och det finns på Fox News. Och så är det lite för stort för att slinka undan. Men vi kan nog inte förvänta oss riktigt än i alla fall att man tvingas ta upp det då i Aftonbladet, Expressen, Aftonbladet då. Eller Aftonbladet, Expressen, Dagens Nyheter och Svenska Dagbladet sådär. Det är nog lite för svårt alltså fortfarande. Och som sagt, Ygeman om skuggsamhället större problem än i Sydeuropa säger han då. Och jag vet inte vad man ska säga om Ygemans idéer om det här med migrationen och så, alltså de här papperslösa och så vidare. De får ju rösta i vissa val i alla fall, under vissa förutsättningar. Så det får man väl räkna med, de här tiderna borde kanske uppmärksammas av något fler som tycks ha, än som tycks ha fattat det hittills i alla fall, så kan man ju säga sådär. Ja, det är ju en massa saker här och de papperslösa är alltså individens ansvar, säger då Ygeman. Han tycker inte alls att man behöver bry sig om det där i någon stor omfattning eller utsträckning, och det kan man ju kanske, ja. Och John Ratcliffe då, som var då en gång så här director of National DNI, alltså då, som i Trump-administrationen, han har lämnat över 1000 underrättelsedokument till den här John Durham då, som förmodligen kommer innehålla någonting. Det var väl en tanke med det ändå. Men det här är klart nu alltså. Det börjar inte liksom... Standardförfarandet annars, det är ju det att det kommer i tidningarna först alltså. Mm. Och Donald Trump sa så här, han skulle införa överraskningsmomentet igen i militära doktriner. Mm. Det här är ju grund och botten under, så att säga, militär regi, eller militärt överinseende ska vi väl säga. För att inte vara helt grundlagsstridigt. Det är ju, som vi har sagt, vi föredrar ju den här, så att säga, vårdade lösningen långt före att det blir liksom larvfötter på gatorna liksom. Får vi vara liksom nog med det där tramset nu. Det räcker lite grann sådär. Jaha, i Norge så plockar man ihop det här nu ordentligt. Och i USA så gör man en intressant grej också faktiskt. Det här när man har utsett då en lite udda figur då, så att säga, i energi. Det blir under Jennifer Granholm då. Egentligen då. Han är queer-aktivist och så vidare. Så det där är lite sådär speciellt. Alltså han är drag queen och valp, hundvalpsgubbe då. Sådär. Och ja, sådär. Och en högt upp då i
Energidepartementet är under Jennifer Granholm, alltså det är Maud Olofssons mans släkting alltså. Så det är hon som tillsammans med Maud håller på med de här batterierna då i till bussar och såna här grejer. Mm. Men ingen känner någon, ja. Och hur det här fungerar att ha en viktig som position i energidepartementet där med, om man ska då interagera med utländska motsvarigheter som Kina och Ryssland och Iran och sådär, som ja, det kan man säga, så det kommer bli svårt, alltså de betraktar den typen av figurer som lite eljest kanske. Det är ju inte nödvändigtvis så att det där är liksom skapar stark resonans, alltså det får man ändå räkna med, men ändå gör man sådär, vad, inte det är lite lustigt alltså. Ja, konstigt sådär alltså. Det är ju lite, kan det verkligen vara sådär att man missar det bara sådär? Jag är inte säker på att det är så här faktiskt. Det är nog speciellt sådär alltså. Vad kan jag göra sådär för? Ja, ni hajar ju naturligtvis det. Sådär. Jaha. Dagens ord korruption var häromdagen och jag vet inte om det är så mycket att säga egentligen. Det är för jävligt tycker jag i alla fall Hultqvist att fondbolagen utesluter Saab och jag vet inte, det ser ut att finnas en Marcus Wallenberg och en Hultqvist i bakgrunden och sen tvärtom en Wallenberg i bakgrunden och Hultqvist i förgrunden då. Och sen någon Mikael Johansson då och Saabs vd alltså. Ja. Jag vet inte. Men det är inte planerat, tror inte jag. Det är bara slump som gör att det blir så här med alltihopa. Det är inte alls någon planering, faktiskt. Nej, det är ju liksom som det är, tror jag. Och ja, som sagt, det kanske blir en våg med cyberattacker. För de glömde ta kontroll över Ericsson. Och annars kan man säga att de kan ju behöva, så att säga, reboota systemen som har fått förändringar, så kan man kanske tänka sig också. Det ska man väl inte helt utesluta på det viset. Så det är ju liksom, ja ja, vi får väl som sagt se alltså vad det blir av det. Men ja, ursäkta språket, men vi skiter i västsanktioner alltså. Och det kan man, det är den här ambassadören Viktor som säger det då. Och ja, vad ska vi säga? Det här med sanktioner, det är ju liksom, ja, det är ju som det är liksom. Mm. Och då är det ju extra viktigt naturligtvis att man får till någonting som gör att man kan intervenera på något sätt. Men sanktioner, det säger man ju att det är ju ingenting. Och då kommer ju frågan då, ja men vad ska man göra för någonting då? Vad liksom, ja, det är goddag yxskaft nu. Hur man än vrider och vänder på det här så blir det bara dummare alltså. Ja, det är ju liksom, ja, det är löjeväckande att någon kan tro på de här spekulationerna, säger Tatarinsev då. Och ja, vad ska vi säga? Det är ju liksom bedrövligt att behöva sitta med det här faktiskt. Vi skiter i västsanktioner alltså. Det är ju som det är. Och ja, som, vad ska vi säga mer? Att Modernas vd avgår och säljer aktier då och går under jorden, det är ju liksom $400 miljoner då i aktiesäljaren. Vad beror det här på då? Han vet ju naturligtvis att när det gäller då läkemedelsindustrin och som del av det här djupa staten-konglomeratet, så vet ju han att det är färdigt. Såklart. Det finns ingen framtid för det här. Det gör ju inte det. Och vad som finns i bakgrunden på de här bolagen som har skaffat sitt börsvärde då på Nasdaq, det behöver inte heller vara några riktigt smarta människor för att räkna ut. Det har varit pump och dump, eller pump i vart fall, med hjälp av själva börsfunktionen som handelsplats alltså. Det är lite mer sofistikerat än att bara hålla på med insideraffärer alltså. Jaha, och
ja, vad ska man säga? Vi har ju sagt det för Bill Maher, han går nog för att vara lite mera än vad det först framstod som, det är helt säkert. Och som sagt, det är mycket klagomål på det här mot nej, vi ska inte ta det igen. Vi skiter. Det får vara så. Alltså. Det får vi. Ja, ja, som sagt. Vi ska vara snälla också ibland. Det är det som är lite sådär. Och ja, vi har inte egentligen så mycket egentligen. Så vi behöver inte. Mikael Damberg, finns det något att säga om honom? Han tycker det här med stöden då. Alltså, nej, det börjar ju liksom gå runt här tycker jag också. Så ska vi inte bara hålla på och tracka liksom. Det faktiskt. Det är, ja. Det går ju ut på att inte säga någonting i svenska medier om vad som egentligen händer nu. Alltså, då måste ju försöka få det här att se ut som. Jag menar, när en rysk ambassadör sitter och säger så där samtidigt som dörrar målar på som han gör, då är det ju vad det är det här. Det är ju bara så. Vi liksom, jaha. Och sen räknar man upp då gubbarna namnen och hej, det händer lite så här. Men det sitter inte ihop. Inte alls. Ingen känner någon annan. Någonsin, någon gång, whatsoever. Jag vet inte. Det går ju bara runt liksom. Sådär. Och det här med kärnkraften, vad är det för någonting? Ja, vad sa han nu då? Vad sa han? Vi måste rusta upp vår kärnvapennational till dess att människor förstår den verkliga innebörden av atomvapnet. Ja, men så. Ja. Det är ju liksom, det blir ju lite klyschigt det här alltså, det måste man ju säga alltså. Jaha, och det här med barnen då, barnen det, och Kristerssons roll och det, helt plötsligt så finns det ingen, det här partiet då som finns i Växjö va, Telubaffären grejen, grunden där och sådana här adoptionscentrum, det här med att köpa barn och handla med dem överallt och så vidare, det jaha. Och han vill inte kommentera och så vidare. Alltså, nej, okej. Han har ingenting med någonting att göra, nej. Han hamnar inte ens där. För att det var meningen att hans fina moral skulle exponeras. Det var nog inte alls det det handlade om överhuvudtaget. Nej. Men då vet vi ju det. Och det är väl bra sådär, alltså. Och ja, det är väl nästan pinsamt att säga det, men då att Sverige då i Sveriges Radio då, man skriver att man steppar upp då bidragen till Ukraina när minister åker dit och frotterar sig där och ja, nej, jag vet inte, det får nog det är för jävla uppenbart, alltså ingen jävel med IQ över skonummer kan tro på medierna i de här sammanhangen. Går inte att tro på någonting de säger. Det är ju som bortom löjeväckande och ja, så alltså. Och ja, egentligen så kan man väl säga att den här veckan är väl startad då. Och jag vet inte, det är ju liksom inte sådär skitmycket att lägga till verken. Apoteket var nere också och vad då säger det bara blev så alltså helt plötsligt. Ja ja, nej, men det är ju som det är alltså, driftstörning på e-hälsomyndigheten alltså och ja, det blir ju en lustig dans alltså. Julen varar än till påska skulle man väl nästan kunna säga i det här sammanhanget och ja, det är ju speciellt alltså, och hem från Ukraina. Ja, Aftonbladet live, det är utrikesdepartementet och så som, ja. Och jag visst gör det ont när knoppar brister, ont för det som växer och det som stänger. Ja, nu är det svårt när droppar faller, skälvande av ängslan tungt det hänger. Klamrar sig vid kvisten, sväller, glider, tyngden drar dem neråt, hur det klänger. Och det är väl ungefär så. Vi tycker att vi kan avsluta det här myset alltså. Det är ju lite grann så att det blir lite snudd på pinsamt det här. Det går ju liksom, ja, man kan titta bakåt egentligen vad som har sagt. Vad innehåller mysen? Vad sägs det för någonting i de här alltså?
Ja, förutom då att vi är betalda av Wallenberg som det här gänget då, eller ett gäng sådär som vi är betalda oppositionella helt enkelt, så rakt av. Och jag vet inte vad man ska, ja, har man inte mer att säga och dessutom inte pysslar med upplysning själv så, och dessutom har en anonym profil då, ja, okej, okay. Ja men så. Men tysktrollen har inte visat det på senare tid i alla fall, och det kan man ju säga i alla fall lite annorlunda. Men jag tror i alla fall att, vad ska vi säga, det räcker väl lite så i de här sammanhangen. Alltså det är ju liksom i stora drag vad som hela tiden kokar ner. Och jag menar, när antivaxilskarna hunnit kapp med Aftonbladet, vad är det för någon jävla goja liksom? Det är liksom, ja, det är helt pinsamt alltså man ens som journalist gör något sånt där, så man får ju utgå ifrån att det där är stacklat så det räcker och blir över. Faktiskt. Det är ju barnsligt det här alltså. Och ja, som sagt, det här med Systembolaget, det är ju vad det är, borde inte undra, konstig grej alltså, när man vill privatisera allting. Det ska skolas, det ska omsorgas, det ska privatiseras allting. Okej. Okay. Och bolaget? Aha. Ah, det är alkoholpolitik. Ja. Mm. Jaha. Tillgängligheten, det skulle spela stor roll alltså. Jaha. Det är inte så att det skulle vara tvärtom. Tror. Det här med att det är lite av förbjuden frukt ändå då, det här med att det bara är begränsade upptider, så det är inte så att det är efterfråga upprätthållande. Lite som farlighetsgrader på narkotika nästan, va? Lite samma marknadsmekanismer ändå. Eller? Jo, jag tror nog fan det är det alltså. Det tror jag. Jag tror någon har räknat ut det dessutom att det är så. Faktiskt. Ja, med det, kära vänner, så får vi väl nästan säga att ja, det här med Kazakstan till exempel, när Vladimir Putin går ut och säger liksom att det här är ju västerländska. Och då vet man ju då, vem fan är det som sköter telekominfrastrukturen här? Vad handlar det moderna kriget om? Vem är det som styr informationshanteringen egentligen här? Och funkar den jävligt bra helt enkelt utan energiförsörjning? Är det kraftförsörjning? Är det som någon vill säga nu? Eller är det gamla vanliga? Vilket kan det vara? Och det enda som inte är sagt egentligen, det är ju namnet på det här liksom gänget. Det är ju som alla andra, de börjar ju komma fram till samma liksom. Tänker de säga det i samfällt då och peka? Jag vet inte, och sådär, det kan man ju faktiskt undra lite grann i det här. Ja, jag vet inte. Och man från Aftonbladet har man upp att Sverige dödar de slavar som rymde och så behandlar de här som svin och så vidare. Och i Aftonbladet då, det är konstigt alltså, det där kommer upp. Vi har varit inne på det där tidigare. Och ja, dagen börjar med att mobilnätet släcktes häromdagen då i Myanmar. Och det var ju liksom, men vad fan är det som har haft hand om det där liksom? Och hur kommer det där sig egentligen? Mm. Vi kommer runt. Och ja, som sagt, för att undvika polisiär korruption bör poliser vara under konstant övervakning som moraliska föredömen. Och det borde väl alla kunna acceptera, kan man tycka. Men ja, vad ska vi säga? Nu är det som det är. Svenonius och Karolinska institutet, vi är inte säkra på att man behöver säga så där jävla mycket om. Egentligen finansregionrådet Irene Svenonius är ju vad hon är i de här sammanhangen. Hon är en legendar helt enkelt. Och som sagt, vi, ja, har vi alla blivit idioter eller har vi alltid varit i fokus då sådär? Och ja, vad finns det att säga? Det går runt. Och det innebär ju någonstans också att vi måste bredda det här nu. Vi måste bredda det här. Och med det så kan vi väl säga att vi är färdiga i alla fall. Och vi kan säga så här att det är väl dags att vi börjar
rulla ut lite helt enkelt. Så hugade spekulanter på föreläsningar hör lämpligen av sig då till antingen Conny eller Marcus. I de här sammanhangen så kan vi sätta upp en turnéplan och som sagt, det är dags nu. Ledning till upplysning och vidare ledning och upplysning. Ni ska ha det största av tack. Och ja, vi får väl se hur länge det dröjer till nästa mys, men det dröjer maximalt i alla fall till onsdag. Och med det önskar jag härskapet en trevlig måndagkväll. Hej!